Nyhetsmorgon-profilen lämnar, har inte synts till i rutan på flera veckor. Stjärnkocken Erik Videgård syns titt som tätt i Nyhetsmorgon. Men nu saknas han i tv-rutan. Här är anledningen bakom frånvaron. Erik Videgård dyker ofta upp i TV4:s Nyhetsmorgon och har blivit en stor favorit för tittarna. I vanliga fall gästar han TV-rutan en gång i veckan för att bjuda på spännande och smakrika recept. Men det var ett tag sedan vi fick se Videgård i Nyhetsmorgon och flera undrar nog vart han håller hus. Det är nämligen så att stjärnkocken har lämnat landet, hela vägen till Vietnam. Erik Videgård lämnar, har inte synts till på flera veckor. Det är ingen semester Videgård befinner sig på utan han bjuder på sin härliga matlagning utomlands, nyligen till hundratals gäster. På lördag kommer 400 gäster till hotellet här i Hanoi. Jag har gjort ett antal smårätter, bland annat denna tunnbrödsrulle med bangsobröd fyllt med räksallad och vinerkorv, skriver han på Instagram. Bilderna som Erik har delat på maten får alla följare att jubla och hyllar hans konstnärliga matlagning. Måste smaka. Här är vilken genial kombo med bangso. Spännande att följa med. Himmel vad du är konstnärlig. Snart är nog Videgård tillbaka i rutan.